Vi befinner oss långt norrut på en plats där solen om sommaren aldrig riktigt försvinner bakom horisonten. Även om kalendern säger tidig höst har kylan ännu inte riktigt fått grepp om landskapet här uppe. Björkarna har visserligen börjat gulna som ett första tecken på årstidsskiftet, men luften är fortfarande mild. Varje dag rullar tusentals tåg i Sverige, drivna av ett elnät vi alltid tar för givet. Men vad händer om nätet faller? För det här scenariot så byggdes på hemliga platser runt om i hela Sverige bergrum redo att ta över om det värsta inträffar. Elektrifieringen av Sveriges järnvägar tog fart i början av 1900-talet. Malmbanan elektrifierades 1923 och Västra stambanan 1926. 1942 kunde eltåg rulla hela vägen från Trelleborg ända upp till riksgränsen. Då världens längsta sammanhängande elektrifierade järnväg. Under 1940-talet tog staten över de privata järnvägarna. Drift och underhåll centraliserades under ett och samma namn, Statens järnvägar. Men järnvägen skulle fungera även i kris eller krig. Elförsörjningen ansågs som en sårbar punkt. Ett enda bombanfall kunde ju faktiskt slå ut hela systemet. Därför blev strömmen till tågen en strategisk fråga. Myggen och knotten dröjer sig kvar och följer oss tätt inpå när vi rör oss runt anläggningens utsida. En påminnelse om att sommaren ännu inte helt har släppt taget om berget. Men Statens järnvägar har sedan länge släppt taget. För här inne fanns en gång en anläggning med ett viktigt uppdrag att säkra elförsörjningen till järnvägen även i krigstid. Men järnvägens el är inte densamma som finns i våra hem. Tågen de kräver 16,7 Hz, inte det som vi är vana vid 50 Hz. Därför måste strömmen omvandlas i särskilda omformarstationer, placerade med jämna mellanrum längs hela järnvägsnätet. Här uppe på toppen framträdde anläggningens fulla omfattning, både i djup och höjd. Och det är också här vi först får syn på den här skräckfyllda nödutgången, placerad i ventilationstornet. Den här platsen djupt inne i skogen är en så kallad upplagsplats i bergrum, en reservanläggning avsedd att ersätta de ordinarie omformaranläggningarna ovan jord vid kris eller krig. Omformarstationerna omvandlade och distribuerade elkraften till järnvägen. De flesta låg ovan jord i vanliga byggnader, men vissa byggdes även in djupt inne i berget. Men innan vi ger oss in på det djupa schaktet tar vi oss ner till infartsporten i berget igen. Under åren som följde så byggdes flertalet såna här upplagsplatser, strategiskt placerade längs stambanorna. Varje plats hade ett stickspår rakt in i berget, redo för järnvägsvagnar med omformaraggregat. Det här var ett sätt att sprida ut riskerna. Genom att använda spårbunden omformarutrustning kunde känsligt material snabbt flyttas eller spridas ut. Transportabla omformaraggregat blev en smart lösning. De kunde flyttas till bättre skyddade platser. Via ett kort stickspår från norra stambanan kunde en hel omformarutrustning med transformatorvagn köras in i berget och kopplas till kontaktledningen. Men mer om funktionen strax.
Mycket av den äldre elektriska installationen finns fortfarande kvar här och där. Men man kan också se spår av nyare moderniseringar som kontaktorer och annan utrustning som vittnar faktiskt att anläggningen har hållits igång under de senare åren. Varför en annan frekvens? Jo, för i början av 1900-talet var elmotortekniken fortfarande i sin linda. Lågfrekvent ström gav bättre vridmoment och enklare motorstyrning för tunga tåg. Systemet visade sig både vara driftsäkert och energieffektivt och blev standard, inte bara i Sverige utan andra länder i Europa. Idag är över 80% av Sveriges järnvägsnät elektrifierat och fortfarande används 16,7 Hz växelström. Det här bergrummet är bara en del av något större. Runt om i landet finns fler anläggningar byggda utifrån samma tänkande. Och vill du förstå helheten och se hur bitarna hänger ihop finns flera spellistor tillgängliga. Länk i avsnittsbeskrivningen. Omformaraggregaten, de utvecklade mycket värme. Därför använder man anläggningen som ett ventilationssystem också. För luften drogs in genom portarna och cirkulerade inne i bergrummet och släpptes ut på toppen genom den här kupolen. Kupolerna var också byggda med stålnät och sten för att kunna stå emot tryckvågor. Att klättra i stegen som går genom ventilationsschaktet är oftast en självklarhet när man besöker liknande anläggningar. Den första biten är ingen match, men sen tvekar jag. För lutningen på den andra stegen, den känns faktiskt görbar. Men avsaknaden av ryggskydd, det känns sådär. Ny omformarteknik baserad på modern kraftelektronik utvecklades under åren och omformarstationerna runt om i landet moderniserades. Några av de gamla omformarna har ju dock behållits och används i beredskapssyfte fortfarande. Stigschaktet upp till nödutgången är krökt på mitten, ungefär som ett S. En medveten konstruktion för att hindra att tryckvågor och splitter från en eventuell fullträff ska leta sig ner ända ner till maskinhallen. Vid infarten till anläggningen och uppe vid hjässan vid ventilationstornet kan man fortfarande hitta den här stålvajerkonstruktionen. Den är både i bra skick och fortfarande välspänd. Det här skulle bära upp ett kamouflagenät för att förhindra att anläggningen skulle kunna upptäckas från luften. Den avslutande tredje stigningen mot ventilationstornet och nödutgången kommer att visa sig vara en mardröm. Och ibland får man faktiskt inse sina mentala begränsningar. Och kanske även fysiska. Är man det minsta tveksam bör man definitivt avstå från att klättra här. Betongtaket har dessutom ett extra innertak av korrugerad plåt, konstruerat inte bara för att skydda den tekniska utrustningen mot inträngande vatten utan även mot fallande sten och betong vid ett bombnedslag. Den massiva porten, det var en så kallad detonationsport. Enkelt förklarat så är det här en nätbur fylld med stora stenar, konstruerade för att absorbera tryckvågor från bomber men samtidigt släppa in luft för ventilationens skull. När vi lämnar berget så står det klart att Sverige menade allvar en gång i tiden. Men det här var faktiskt mer än bara beredskap. Det här var en långsiktig investering för kommande generationer.
Ett monument över Sveriges långsiktiga tänkande. Som alltid, tack för att du tittar. För dig kan äventyret fortsätta. Som kanalmedlem får du tillgång till fler avsnitt direkt, precis som du ser nu. Vi ses!